Och Jag förstår inte riktigt de som är vaccinerade. då. Varför är de livrädda att sitta med de som är ovaccinerade? För ett, du är ju vaccinerad. Tror du inte på skyddet på vaccinet? Är du anti-vax? Eller vet du inte om att... Risk, om du har en ovaccinerad på den sidan och en vaccinerad på den sidan så är ju inte skillnaden i risk att de smittar dig betydligt. Den är ju ganska obetydlig. Så att... Men det här vet ju inte folk.